bra. Duktig! Duktig! Bra! Bra! Ah, det var bra killen! Bra Bosko! Ja, håller vi på att spåra den 12-taggad ska det vara, kron. Jag kommer en och en halv kilometer med Bosko ungefär. Jag har gått över en stor åker här nu, så vi ser vart han har vikit in i skogen. Förhoppningsvis har bara lugnat ner sig och lagt sig. Hoppas på att han ligger snart. Både size och Bosko står och skäller på den nu, så suger in och avsluta. Size, här, kom här. Size. Size, size, här, här. Kom här, kom här, kom här. Size, size, size. Här, kom hit, kom hit, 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 size. Kom här nu, här, kom här, kom här, size, size. Duktig Bosko! Ja, duktig kille! Ja, stick och ta honom då! Ah, vilka duktiga hundar! Duktiga hundar! Bra! Härligt gubbarna! Ah, vilka duktiga! Ah, vilka duktiga hundar! Härligt! Ja, ah, bra! Bra! Ja, bra size! Bra Bosko! Ja, bra! Härligt. Ja, ah, det var härligt. Spårning cirka 3 kilometer med Bosko. Han gjorde det jättefint på vad jag tror är ett framben som jag ska titta. Ja, ah, vi ska titta. Vilken duktig kille. Ja, jamen. Det är ett framben, höger framben som jag misstänkte. Så att jäkligt kul. Och jäkligt kul för unghunden att vara med och få skälla lite också. Det gjorde han bra. Med gamle size. Duktiga pojkar! Ja. Det är skönt när det går bra. Framförallt kul för unghunden. Det är riktigt första lösa arbetet han är med på. När han har börjat fatta vad det handlar om. Det gjorde han riktigt bra. Han skällde på helt okej. Men självklart lite stöd av gamle size. Ja. Men du Bosko. Bosko. Nu är den död. Ja, nu är den död. Gött pojkar.